är faktiskt en unik skulpturmodell av skulptören Jean-Baptiste Carpeau. Och det föreställer målaren Antoine Watteau, 1700-talsmålaren, som finns representerad här på Nationalmuseum med ett par målningar. Och som Carpeau ville hylla. De kom nämligen från samma hemstad, Valenciennes, i norra Frankrike. Och det var Carpeau själv som föreslog till staden Valenciennes att han ville göra ett monument till Watteaus ära. På den här tiden fanns det inte ännu så många statyer och monument som ärade konstnärer. Och Carpeau som skulptör, han hör till en av dem som verkligen förändrar förutsättningarna för hur en skulptur ska se ut. Han var född 1827 och flyttade tidigt till Paris där han gick i École des Beaux-Arts. Men han var ganska tidigt också känd som ett slags enfant terrible. Han ville inte rätta sig i leden för hur konventionerna såg ut och idealet för hur man skulle avbilda till exempel porträtt. Det här är ju inte ett regelrätt porträtt, men Carpeau hade tittat på förebilder, de enstaka som fanns av Watteau och beskrivningar av hur han kan se ut. Och det här är hans bild av det helt enkelt. Det yviga håret i peruken och sen framförallt blicken. Den är levande och Watteau vänder sig nästan som i ett ögonblick åt sidan. Så det är alltså en mycket mer levande bild som här åstadkoms av skulptören. Det är också starka kontraster mellan ljus och skugga som naturligtvis då gjorde effekt i det här monumentet så småningom. Från lera till terrakotta, gips eller brons så behöver man använda en ljudformsteknik som kallas styckform. Det här är då ett exempel på det där man har använt många olika små delar för att bygga formen. De här små delarna har sedan omgetts av en kappa för att hålla ihop de små formarna. Hur många delar den här styckformen består av beror på hur komplicerad formen är och de här inskurna partierna vid håret och ögonen. Man kan tänka sig att det här var väldigt många delar för det är en väldigt komplicerad form. Det är också intressant att se de här gjutsömmarna som vi kallar det efter de här olika kilformade delarna. På baksidan här kan man också se spår av de verktyg som Carpeau använt för att förstärka den här formen som är väldigt tunn. Här har han jobbat med att skapa en skissartad modell av ansiktet bara. Och för att den ska hålla ihop bättre då så har han förstärkt. Det berättas då att Carpeau slet väldigt länge med hur den här skulpturen, det här monumentet, skulle se ut. Och att han gjorde flera modeller och förslag som han också under processens lopp förstörde. Men i slutet av det konstnärliga skapandet så kände han att han behövde ny inspiration. Och då fick han ett råd av en konstnärsvän också från Valenciennes. Att använda sig av en modell, en tjusig yngling vid namn Fuscot. Så denne Fuscot tillsammans med teckningar av Watteau själv gav slutgiltigt Carpeau visionen om hur han faktiskt skulle se ut.
Det var det enda monument som Carpeaux gjorde och det kom att gjutas och invigas 4 år efter skulptörens död år 1879.